Nu är det Beppo telefonerar hos vårat nya morgongäng. Klockan 7:25, ja det är Beppo telefonerar. Vem står på tur när han lyfter sin lur? Ja det är Beppo telefonerar. Välkommen till Operakällarens matsal. Messaging English will follow. Okay. Om ni vill boka bord går det bra att mejla på matsal@operakällaren.se. Vi snackar väl. Det betyder att tisdag till lördag 18-22. Kan du hjärta? Du var bara komma i vällan. En liten fråga bara. En Saturdays. Snälla lilla hjärta, släpp in mig. Jag vill prata med dig. Du! Kan du vara tyst? Bara lite grann. Matsal@operakällaren.se. Men lugna lite grann. Jag ringde ända från Göteborg för att snacka lite. Men bara kolla. Välkommen till Operakällarens matsal. Tjena, var det hovmästaren? Det är en av dem. Tjena, underbart hjärtat. Det var Beppo i Göteborg som ringer dig. Hejsan, hejsan. Tjena, nu är vi på väg utåt östkusten där så småningom. Var och kolla till julborden, hur ni har det med det? Absolut. Har ni bra uppdukat? Vi sparkar igång den 26 november. Perfekt. Jag tänkte ut i god tid, vet du, när man ändå ska åka 390 mil, va? Åka åt fel håll och så. Vi vill ändå kolla så att det är bra och alltihop. Hur ligger ni till med fiskbordet där, broder? Det kommer att serveras. Exakt meny är inte spikade, men det blir traditionellt vanligt julbord. Traditionellt östkustfisk, det är jag lite orolig förstår du. Hur lägger ni till med makrillhalsarna? Det vågar jag inte svara på nu heller faktiskt. Okej. Men du, torskvingarna, har ni lagt in dem redan eller hur ligger det till med det? Som sagt var så vågar jag inte svara på julbordet. Kräftsnören! Och manetparfen också ska ju ligga till nu, det känner du till. De ska ligga flera veckor innan, vet du. Kräftsnören, vet du vad det är, va? Absolut. Ja, det är perfekt. Du, hur ser du på dessertfronten där, kompis? Det ser väldigt bra ut. För har ni ont om råvaror så kan Laszlo, det är Öckerö släkt fiskare, vet du, Laszlo kan hänga på, annars gör en liten beställning ut så ni ser till så ni har rivit med kräftsnören och manéparfait i sådana fall, va? Låter ju fantastiskt. Och desserten, vad tror du? Mango chutney rätt ur burken och några droppar akvavera bara rätt ner. Bara ett förslag och så några fickgömna öl. Det är inget speciellt för oss, alltså vi tar ju vad ni har, va? Men ni ska inte jobba ihjäl er, för fan, du vet, det är ju jul, ni får inte bränna ut er. Nej, men precis, det vill man inte göra. Men du, då vet ju i alla fall att ni har klint med vad det gäller makrillhalsar, torskvingar, kräftsnören och manetparfé, va? Absolut. Men vi tar med oss akvavera i alla fall när vi kommer upp så får vi skola i det så länge. Ni är varmt välkomna. Tack ska du ha, kompis. Tack, tack. Hej du. Hej. Ja, det är Beppo telefonerar. Vem står på tur när han lyfter sin lur? Ja, det är Beppo telefonerar. Beppo telefonerar. Bara hos morgongänget på Mix Megapol, Göteborg.